Tjena Biro! Tjena! Redan nu garvar du. Jävla trött. Vi har fått många som vill att du skrattar åt ordvitsar. Eller du ska ju försöka att inte skratta åt ordvitsar. Men vad fan, det är roligt med ordvitsar. Det är det som är grejen. Det är egentligen inte roligt. Men i och med att de är så jävla dåliga så blir de roligare ändå. Och är man från Göteborg så har man liksom ett komplicerat förhållande till dem. Jag är liksom slipad på det där komplicerade och kan liksom ta det för vad det är numera. Så att det blir som en sorts hem... Du vet, ett vykort från Göteborg på något sätt samtidigt som man blir varm i hjärtat. Ja, och vi har fått många som vill att vi ska dra lite skämt. Ja, det är det. För dig. Ordvisa. Ska vi säga det? Kolla var vi sitter under. Det är ju... Där har jag stått på taket. Ja, i Duomo i Milano. Japp. Bredvid Victor Hugo-galleriet där. Jag var där med Thomas Nordahl. Han visade vilken sten de hade tagit bort för att ljuset skulle falla in på en annan sten. All right. Han hade druckit vin. Ja. Ska vi köra igång, Biro? Tycker jag. Ja, förlåt. Försöka hålla sig då alltså. Ja. Försök kör den här klassiska. Cool. Tänk på AIDS och det. Ja, exakt. Ja. AIDS och bilolyckor. Vad är fördelen med att dejta en hemlös? Redan frågeställningen. Vad är det för emot förhållande till val? Man kan dumpa henne vart man vill. Jag fattar inte. Hemlös. Man kan dumpa henne. Alltså... Ja, man kan lägga vad man vill. Ja, det var ingen bra. Vet du varför det är farligt att äta för mycket halstabletter? Man kan bli inlagd på mentolsjukhuset. Men en ordvits måste ju vara så att det är samma. Det är mentolsjukhus. Då ändrar du ju. Ja, det är det. Jo, det är det som är. Ja, okay. Ja, det är det som är. Den var grym. Jag är 4 plus. Har du hört att Knutby ska starta ett ölbryggeri? Det ska heta Christy Brood. Nej. Det var inte bra. Det är för krystat ju. Brood och brew. Varför skriker tjocka... Vad skriker tjocka personer när de blir akut hungriga? S-O-S. Det gick inte in. Nej, jag fattar inte. Det blir sås. Istället var det... Vad fan har du hittat det? Vad du, det är, jag har ju tagit hjälp av... Barskrapet av... Fan, Glenn Hussein. Jag har tagit hjälp av internet. Herregud, bakfyller Glenn Hussein alltså. Ja, den här kommer bli sämre. Arget. Hur ser man att en bil har kört från skånska skärgården? Skånska skärgården? Nej, vi tar om det där. Hur ser man att en bil har kört från Göteborgs skärgård? Det syns på den som kör. Det är bra. De gillar det. Nu får man lite så ortsplacering också. Ja, det var fint. Vilka är mest aktiva i skogen? Myrorna. Träna. Nej. Vem fan sitter och kommer på en så jävla dålig ordvits? Quiztävlingen på golfklubben avgjordes med en utslagsfråga. Ja, den var rätt bra faktiskt. Den var lite subtil. De har ju utslag på golf. Fattar jag. Vet du vem som är Finlands mest vältaliga man? Ja, de här är ju riktiga 70-tals. Artikulera. Nej, det var ju bra. Jag försöker, jag gör mitt bästa. Sista. Oh god. Varför tog polisen fast bärplockaren? Han hade gjort hjortrån. Nej, fy fan. Så jävla dåliga. Det var fan med den sämsta jag hört. Som jag har hört någon gång. Du måste ha letat ner i dark web eller något där. Alltså. Fan vad usel. Nej, men det finns inte bättre. Oh god. Vad är din bästa? Oh. Jag tyckte den du drog i sändningen idag var jag på. Men jag har redan glömt den av pingpongbollarna. Alla fan var. Nej. Vad Jehovas vittne heter i Kina? Ja, den är ju ding dong. Fling plong. Ja. Men det var ju den med... Ja, just det. Varför eltekniken inte kryper in i elskåpet? För att det är proppfullt. Nej. Den är bra.
Så kan man liksom tvinna på dem. Vad fan ska ni i elskåpet att göra? Liksom? Men man måste ju liksom hitta tvisten. En annan rolig grej också som finns innan vi... Den bästa, men den bästa elektrikern är det den som... Ja. Nej. En annan grej som är rolig också som man kan göra, det är ju när man döper routernamn. Du vet, när man lägger upp och så hittar man. Till Susanne Router. Ja, Susanne Router kommer upp. Det är alla bra. Ja. Ja. Trevlig helg alla, eller? Ja, trevlig helg alla. Var rädd om er för fan. Ta det lugnt med alla grejerna, eller?